Det här det börjar med det gröna råkaffet som kommer till oss i koppar. Hos oss är endast specialkaffeklassade kaffebönor välkomna. Inte ens 10% av världens kaffeproduktion klassas som specialkaffe. Vad är då specialkaffe? Jo, i korthet kan man säga att det håller högre kvalitet än vanligt kaffe. På en skala som går till 100 får det alltid 80 poäng eller mer. Det som är roligt med specialkaffe är att man bara genom att dofta och smaka på koppen kan säga var i världen kaffet har växt. Det här kaffet kommer till exempel ifrån Etiopien. Karaktären här är fruktig och bärig och vi har det i våra lättrostade kaffen. Det här kaffet, det indonesiska, det använder vi för att ge mer tryck åt det mustiga hållet. Oavsett vilket kaffe du köper hos oss så rostar vi det långsamt och länge på låg temperatur. För att du ska känna maximal smak i varje enskild böna.